Den här uppgiften tänkte jag lösa grafiskt med hjälp av räknaren. Jag ska bestämma arean mellan kurvan, y är lika med 4x minus x i kvadrat och x-axeln i det intervall där y är större eller lika med 2. Så jag tar här och går i grafläget och så sen så tar jag bort de funktioner jag har. Och så sen så sätter jag in det här 4x minus x i kvadrat. Sådär. Trycker Shift och V-Window. Och så gör jag vanligt standardfönster. Och väljer Draw. Och då ser jag kurvan ser ut så här. Så det jag ska göra är att räkna arean under kurvan och mot X-axeln i det intervall där Y är lika med 2. Så det kommer att bli här någonstans och så räknar jag bort dit bort någonstans. Så. så att jag måste då få reda på vilka x-värden jag ska integrera från. Och då gör jag så här att jag går 'Exit' och så skriver jag in en tvåa här. För då kan jag ta reda på när y är lika med två. Och så väljer jag 'Draw' här. Och så tar jag fram den punkten och den punkten. Trycker Shift. F5 för G-sol. Och så väljer jag Intersect. Då får jag fram den här då Jag ska alltså ta integralen Från 0,585 585 kan vi ta Sådär Till Så tittar vi nästa 3,414 Och eftersom det är fyra decimaler här så kan vi ta en 2 där. Sådär. Och så sen har vi den här 4x minus x i kvadrat. så där. Så då trycker jag att jag vill lösa någonting annat. Så jag trycker exit här och så sen så tar vi bort den här bara för att inte störa störas av den när jag räknar integralen. Jag trycker shift, g solve. Och så sen så trycker jag på F6 för att få integral. Sådär trycker F3. Och här då så väljer jag att trycka F1 här. Och så sen så sätter jag in min undergräns 0,5858. Och så sen så tar vi upper limit 3,4142. Sådär. Och så sen så trycker jag X. Så där. Och då får jag den här integralen från här då där, x blir, där y blir 2. Från det x-värdet hit bort där y är 2 här. Och den här ytan här. Den här integralen blir då 9,428. Och om vi tar här då och skriver ungefär lika med. Och så sen så tar jag 9,4 3 där. Så, där. Så. Och den här integralen kan ju bli lite olika beroende på hur jag har eh, avrundat de här då nedre gränsen och övre gränsen. Så kan det misstämma här på sista decimalen lite grann beroende på hur man gör. Men ungefär 9,43. Blir den här arean då. Och eftersom det här är en area så måste vi skriva då svar här. Arean Blir 9,43 och så sen ska vi ha en enhet eftersom det är en area så då blir det A E här sådär där enheter så där har vi det fullständiga svaret med just den här enheten, aria enheter